och välkomna till morgongänget här på Riks. Idag är det torsdag den 25 januari och jag sitter här tillsammans med Dick och Rickard. Ja, det är löning för många idag. Just det. Ja, just det. Det är trevligt. Verkligen. Ja. Fylla på kassan lite grann. Precis. Det var väl vi som satt här igår, tror jag. Ja, det var det, va? Ja, samma gäng. Det var årets fattigaste just det, dag. Just det. Idag är det årets rikaste dag. Ja, nu känns det lite bättre. Ja. Ja. Har ni haft en bra morgon? Jo då, det får man väl säga. Det har gått som planerat. Ja, då är det väl bra. Ja, just det. Ja, härligt. Mm. Ja, men... Själv då, Nicke, mår du bra? Jag mår bra, det gör jag. Du visste ju inte om att du skulle leda morgongänget när du kom hit. Nej, precis. Det blev lite... Det var lite ont om folk, så jag fick hoppa in idag igen. Ja, men nog om det. Vi ska prata lite nyheter. Ja. Och vi börjar prata om den omtalade socialdemokraten Jamal El-Haj. Igår så gav han intervjuer för första gången sen det här dramat som utspelat sig kring honom under hösten och vintern. Dick, du har ju skrivit om det här på Samtiden. Ja. Vad säger han i de här intervjuerna? Eller? Ja, alltså det här visar ju på hur vanskligt det är att välja in i svenska riksdagen folk som företräder andra folk. Personer som företräder andra folk. Ja, just. Alltså han tycker det viktigaste är att företräda palestinier. Mm. Inte svenska folket, utan det är palestinierna som är det viktiga för honom. Och vi hade ju hon, Kakabave, förra perioden. Det viktigaste för henne var att företräda kurderna och skaffa miljardbelopp från Magdalena Andersson för att rösta på henne som statsminister. Så ville hon ha 3 miljarder till kurderna. Just det. Så att, det var ju ren utpressning. Ja, det var ren och de sossarna gjorde ju det. Ja, de gick med på det. De gick med på det. Så att, alltså, det här är utslag av den korruption som växer när man får människor som inte delar det svenska folkets lojalitet. Nej. Utan har lojaliteten någon annanstans. Och vad fan de har i riksdagen att göra, undrar jag. Och i utrikesutskottet. Ja, det är därför han avgått nu. Ja, jo, precis. Ja. Men svaret på det är ju bara, om jag får komma in på en gång där, det är att de har ju då till viss del röstats fram av en befolkning som finns i Sverige. Ja, och som sympatiserar med de här personerna. Ja, precis. Så att det är inte så att de kommer från tomma intet. Nej. Alltså, regelmässigt har det ju anklagar jag inte dem för valfusk eller något sånt. Nej. Men det är ju helt åt helvete rent principiellt. Ja. Alltså att ha folk i en lagstiftande församling för Sverige som sitter där och ser sig som representanter för någon annan. Ja. Alltså det undergräver ju liksom hela idén med en svensk välfärd, en svensk rättsstat, en svensk demokrati, att man utnyttjar det svenska systemet för helt andra intressen. Ja, men vi har ju haft ett svenskt samhällsetablissemang som de är ju så dumsnälla och goda och så vidare, så att de tänker att det där typen av resonemang, då gör man ju skillnad mellan olika svenskar. Mm. För de palestinier och kurder som finns i Sverige och som får rösta, de är ju svenska medborgare. Mm. Så då kan vi ju inte problematisera. Nej, den typen av liksom otroligt infantila, rent irrationella argument som ligger till grunden för det här. Jag menar, människor kommer från andra länder. De behåller sin identitet, sin lojalitet. Visst, till viss del så börjar de akklimatisera sig måste ha luft till Sverige och det svenska. Men det är inte så att de tappar bort sin identitet och sin lojalitet. Det är klart att om de ser att hemma liksom i Palestina eller hemma i Kurdistan pågår en konflikt som jag berörs av, det är klart att de försöker föra den med de medel som de har, nämligen via den svenska riksdagen till exempel. Ja, nej, jag tycker det är helt fel. Där har självklart! Inte, jag tycker, självklart! Ja, det ska ju inte finnas i Sverige. Nej, alltså ja, precis. Och det är ju därför vi får se nu vad man har ju börjat att skärpa reglerna för medborgarskap nu. Ja, vi var ju en presskonferens med Tidöpartierna igår var det, om att det ska bli svårare att bli medborgare om man har begått brott i Sverige. Alltså det är ju helt... Att inte det har funnits sedan tidigare. Alltså, Sverige har liksom välkomnat mördare och våldtäktsmän. Bli medborgare här. Men då pekar man ut brottslingar. Ja, precis. Mm. Så nu skärps den del och jag hoppas att det här andra skärps om att man måste göra medborgarskapet måste också innehålla en lojalitetsförklaring. Att man företräder Sverige och ser sig som en del av det svenska samhället om man ansöker om att bli medborgare. Men blir inte det bara någonting som man uttalar utan att det betyder någonting? Alltså, jag förstår tanken. Ja, men... Nej, men det är ju...
det är ju det. Det handlar ju om tanken att man ska inse vem man företräder. Ja. Och jag tror inte Kakabave och inte El Haj fattar att de gör fel. Nej. Jag tror inte de fattar det, för de har inte tänkt tanken. Nej. Utan de har lyfts fram av Vänsterpartiet och Socialdemokraterna och får sådana här fina uppdrag då, just beroende på att de kommer från de etniska. Och att det finns en massa väljare, ja, i Sverige, precis, som har samma, ja, sympati. Och då fattar de inte att, ja, men när man väl är vald i riksdagen, då ska man företräda svenska folket och inte, ja, några andra grupperingar runt om i världen. Jag sitter och säger emot det, för att det svenska folket, det består idag också av människor med ursprung i Palestina. Jo, men alltså, man måste vara svenska lojal. Folket, ja, alltså. Ja, jo, men man måste vara lojal med vad man nu än sätter för etikett på det. Ja. Det är förbannade folk som finns just i, vad heter det, Götaland, Svealand och Norrland. Ja, just det. Alltså, lojal mot den folk, ja, det folk och som finns där. Och vår statsmaktsintressen. Ja, eftersom vi betalar, grunden för hela skiten är att vi betalar skvatt. Ja. Vi tvingas betala mer, ungefär hälften av allt vi arbetar ihop, vi som arbetar i alla fall, ja, till staten. Mm. Och staten ser till att ha välfärdssystem så att det ska finnas en trygghet. Men jag tänker... Och det här handlar om. Hur ordnar vi upp samhället på ett bra sätt så att det fungerar? Och det är just när man tappar den bollen, vilket alla gamla partier har gjort, det är då vi får kriminalitet som exploderar. Tidningarna är ju fyllda, och nu är det ju bara notiser när folk skjuts i gatukök och det sprängs bostäder. Och det beror på att man tappat bollen. Man ser inte att politiken är till för det folk som lever på den här ytan, och inte Palestina, Kurdistan eller vad fan de än kommer ifrån. Har man kommit hit, då får man ju se till att ordna det här samhället till det bästa. Det är det som är syftet. Vi nämnde ju här lojalitetsförklaring när man ska ha medborgarskap. Mm. Men jag tänker, om man blir förtroendevald och ska sitta i riksdagen, där borde det ju vara något ännu större, liksom, verkligen så här. Att det är Sveriges intressen du ska gå. Ja, men jag menar, den demokratin vi lever i, alltså, skulle det vara så att, ja, men till exempel Nyans, de går ju inte direkt Sveriges... Nej. Liksom. Nej. Alltså, de hade ju kunnat ha möjligheten att komma till riksdagen. Och jag menar, då är det ju verkligen inte svenska intressen som de skulle föra. Nej, demokratin leder ju till att ett samhälle kan utvecklas. Ja, absolut, det där är viktigt. Men grunden till det där, att då vi får in då partier som då inte driver svenska intressen eller svenska statens intressen, det är att det finns människor i Sverige som i första hand har sitt hjärta i Kurdistan, Palestina. Mm. Och jag förstår dem, för deras förfäder har bott där i tusentals år. Jag förstår dem. Men de ska inte bo i Sverige. Ja. De ska inte vara lika många. För då blir det naturligtvis så att de för sin kamp via våra svenska demokratiska organ, valda församlingar. Ja, det är i alla fall där de inte ska, vad man privat gör, det blir man inte om. Men man ska inte företräda det offentliga. Nej, men det blir ju så i vissa fall i alla fall. Men sen gäller det också det här med, för han påstår ju då återigen där att han kanske, nu minns jag inte exakt, att han inte visste. Nej, att han inte var informerad. Och det där är ju alltså en uppenbar lögn. Ja. Det är ingen som vet så mycket om Hamas som han. Nej. Alltså, vi svenskar kan inte följa vad de skriver på arabiska. Och det är det de utgår ifrån. Att vi inte har koll på vad de gör. Och då kan de ljuga inför hela allmänheten. Ja. Alltså, och nu, en anledning till att vi tar upp det här är ju att nu den här ordförande som han inte visste vem det var. Just det. Har ju nu då... Alltså han som ledde den konferensen. Den konferensen, ja. Som den palestinska ambassadören, som de nu kallade honom, var en Hamas-konferens. Ja, enligt honom, ja. Ja, enligt palestiniernas egen representant var det, han ändå sett El Haj att det inte var det. Just det. Alltså, de ljuger så att klockorna stannar, de här. Amin Abu Rashid heter han som var ordförande. Och han är nu gripen i Holland för terrorfinansiering. Ja, herregud. Alltså jag fattar inte att Socialdemokraterna låter de här människorna hållas. Nej. Alltså, de undergräver ju hela det socialdemokratiska partiet. De undergräver inte bara Sverige, de undergräver Socialdemokraterna. Ja. Alltså, det partiet är ju helt... Alltså, deras enorma arv som de hade på 1900-talet med Per Albin, och de byggde folkhem. Allt det där skrotar man, slaktar man nu genom att ha Hamas-sympatisörer som är ute och firar på gator och torg att man slaktar barn. Mm.
Ja, det är ju så att jag tänkte på det här, för att det kan ju vara så att om man som nybörjare i politiken råkar hamna på en konferens där man inte riktigt har koll på vem som är där. Mm. Visst, det kan hända. Eller att man håller ett föredrag och de kanske har lurat dit någon. Det kan hända. Men det här är ju en erfaren politiker. Mm. Han sitter ju i riksdagen, har varit politiker länge, och han bör ju rimligtvis ha järnkoll på vilka palestinier i Sverige och på den här internationella scenen som tillhör vilka falanger och så vidare. Allt annat är orimligt. Ja. Så att det har ju ingen större trovärdighet det här. Nej, i så fall, om han inte ljuger, då är han riktigt dum i huvudet. Då är han riktigt sopa som människa. Man inte ser vad det är för människor han rör sig med. Ja, visst. Det är så. Vi måste börja prata på det. Alltså, det finns, alltså, den svenska traditionen och seden är ju att man ska välkomna eller vara vänlig mot främlingar när de kommer. Ja. Alltså det är liksom en gammal fin svensk tradition. Men den utnyttjas så in i helvete av alla andra krafter nu. Att vi ska försörja hela världen, vi ska ta hand om alla andra. Mm. Så vi måste lära oss att vi måste tuffa till oss. Att vi kan inte säga att alla främlingar ska vi vara vänliga och snälla mot. Nej. Det går inte. Nej. Vi blir utnyttjade. Men det här med den här mentaliteten som du pratar om här, den sitter ju så djupt. Mm. Alltså. Det är så alla snälla, goda svenskar som är lärare och jag vet inte allt vad de jobbar med. Och så till viss del på Dagens Nyheter, aktivistorganisationerna, de är väl mer cyniska kanske. Delar inom socialdemokratin och media som jag nämnde. Mm. Alltså det sitter så djupt. Alltså så fort man börjar ifrågasätta nya svenskars försvarsvilja, man börjar ifrågasätta huruvida vissa människor från vissa ställen i världen kanske inte utnyttjar våra demokratiska församlingar för att driva sin intressen, då är man rasist. Mm. Och man pekar ut människor. Och man gör skillnad mellan vi och dem. Och man är en ondsint, främlingsfientlig, vit, europe och svensk. Och det är det värsta man kan. Men också mentaliteten av att ja, men vi är så bra. Alltså Sverige är så bra så vi kan hjälpa er. Mm, just det. Exakt. Den är också det finns ett storhetsvansinne i bakgrunden här också. Men jag tycker det, alltså, som historikerna brukar säga, Sverige har alltid haft invandring. Och det är ju sant, men det har ju varit så liten, och det har varit människor som har tillfört samhället någonting. De har kommit och gjort någonting. Till och med, jag läste en avhandling, till och med krigsfångar. Alltså, så när Sverige tog krigsfångar på 1700-talet och tog med dem hem. Då fick vi bygga Göta kanal. Ja, precis. Nej, men de integrerades väldigt snabbt i det svenska samhället. Mm. Och den här forskaren då ställde frågan, hur kunde det komma sig att man på 1700-talet kunde integreras bättre än vad man kan idag? Men svaret är volym. De här soldaterna som då var krigsfångar, för att försörja dem så placeras de ju ut i olika byar. Ja. Så de blev ju helt separerade från varandra och hade bara svenskar omkring sig. Då blev de också integrerade i samhället. Det är så det ska gå till. Den nivån klarar vi av. Ja. Men vi klarar inte av 2 miljoner på 20 år. Det går inte. Men också det här att det måste ju ändå vara lite kränkande som invandrare att komma hit och bara säga, men du är så dum i huvudet så vi måste hjälpa dig med precis allting. Just det, klappa på huvudet. Ja, men verkligen. Ja, just då. Det där är intressant. Ja. Alltså, när invandrare börjar tycka att svenskar är nedlåtande. Och sådär. Mm. Men det blir så komplext, jag klarar inte ens av att processa det i huvudet just nu. Nej, precis. För samtidigt som man då utnyttjar kanske den här välvilligheten, så är det klart också att man rimligtvis ibland som invandrare borde spy på den här välvilligheten. Mm. För det är ju en nedlåtenhet. Mm. Ja, ni är just er etniska och kulturella grupp, ni är gängkriminella. Men vet du varför ni blir det? Jo, för att vi är rasistiska mot er. Mm. Men alltså, det är rasistiskt bakvänt också, tänker jag. De låga förväntningarnas rasism. Ja, just det. Precis. Nej, jag tänkte säga det på, när du sa det där tidigare. Sättet för just invandrare att bryta det där, det är ju att bevisa att man är tillför något i samhället. Ja, just det. Istället för att komma med kränkthet och säga att man är utsatt för svenskars rasism, så ska man visa att man klarar av det hela. Och det gör ju många invandrare. Jag skulle ju säga det. Ja. Taxichaufförer inte minst. Obekväma arbetstider och allt möjligt annat. Och det finns många andra yrken i vården och annat. Där väldigt många jobbar och sliter hårt. Va? Och det är så man bevisar att man vill vara en del av det här samhället och är en del av det här samhället. Men sen uppstår ju en allians mellan de
här svenskarna då, som på olika sätt tjänar liksom pengar eller tjänar anseende och den psykologisk tillfredsställelse att tala om invandrarna som offer. En allians mellan dem och vissa invandrare ja. Som liksom faller in i det här och som då liksom pratar om det här med afrofobin och rasifieringen och de strukturella problemen och att alla problem bara handlar om att svenskar är invandrare och så vidare. Så där uppstår en sjuk allians. Men också är det ju lite ge och ta. Alltså de måste ju ge mer och Sverige måste ta mer och då tänker jag mer krav då. Ja, exakt. Så Sverige ställer mer krav och de måste liksom... Leva upp till och visar att man bidrar. För det är ju så att alltså, skulle jag komma till... Alltså, nu vet inte jag ifall det skulle vara så, men hypotetiskt om jag kommer till ett land och de säger men här kan du leva, vi ger dig pengar. Du får det här gratis och det här gratis. Bara lev. Alltså jag menar, får inte människor krav så kommer man ju utnyttja systemet liksom. Ja, det finns också. Det finns heller ingen moralisk anledning till att vi ska acceptera massa andra konstiga kulturer. Nej. Alltså titta på, om man flyttar till om du flyttar till Turkiet, det finns inga kyrkor att gå till och vad heter det, fullfölja den kristna tron. Nej, just. Det får man göra hemma. Det finns ingen HBTQ-certifiering heller antagligen. Nej, precis. Och i Saudiarabien är det väl förbjudet att ta in en bibel till och med, va? Ja, det var det förut i alla fall. Ja, alltså, andra kulturer har ingen som helst respekt för den svenska kulturen om vi kommer dit. Och det borde de här människorna också tänka på. Liksom att det finns ingen anledning till varför vi ska vara självutplånande mot alla andra. När alla andra kulturer står för sin sak och säger åt helvete med Sverige och svenska kultur, det ska inte ha alltså, hos oss. Det där har jag försökt framföra på så många, när jag skrivit mycket på det goda samhället och sådär. Man kan liksom inte kräva av svenskarna eller västerlänningarna i allmänhet att vi liksom ska vara övermänskliga. Nej. Att vi aldrig ska få fördomar, att vi inte ska vara rädda för förändringar, att vi inte ska liksom vara oroliga för främlingar. Det är klart att vi har rätt att vara det. Vi är för i helvete bara människor. Ja, visst. Vi är ingenting annat. Visst, vi kanske kan vara lite bättre än många andra. Ja, men då är vi det. Men då får vi väl säga det också. Vi kanske är bättre. Sverige kanske är ett bättre land än de länder som aldrig lyckas införa demokrati. Och det kanske beror på att vi svenskar kanske är lite bättre än vad de är på olika sätt. Sen har vi problem också, verkligen. Men jag tänker också det som händer när vi ska... De som kommer hit, om vi ska behandla dem som att de är dumma i huvudet, när de inte är det. För de tror ju också att de är högre än alla andra med sin religion och det är liksom den rätta vägen. Och sådär. Så om vi kommer då och ska så här, klappa dem på huvudet som du sa, då kommer det ju bli liksom att de kommer stiga och vi kommer sjunka för vi... Det är invecklat, men ja, det finns jättemånga perversa effekter. Ja, det blir det. Det blir det. Man tar för sig, och det är ju det som händer. Det är ju det El-Hai är ett exempel på. Hur man tar för sig och lägger beslag på det svenska, så att säga. Utan att driva svensk, utan driva någon annans ärenden. Va? Och så får vi inte ha det i framtiden. Jag hoppas att det här blir en läxa för Socialdemokraterna. Ja, ska vi byta ämne, Nicke? Ja, jag tycker det. Det blev långt där, men det var intressant. Ja, men det är viktigt. Ja, då ska vi prata om lite EU. För Ursula von der Leyen, EU-kommissionären, hon var här i Sverige på besök för att lära sig och få veta mer om vårt skogsbruk. Och det verkar som att hon blev förvånad över vad skogen i Sverige faktiskt är. Ja, det kanske var så. Jag vet inte var de landar någonstans med flygplanet. Men kommer man in till Sverige, vad ser man? Ja, just det. Det är bara skog överallt. Ja, visst. Det är bara skog överallt. Om man då kommer från Mellaneuropa, södra Europa, en skog, ja, men det är någon park någonstans. Precis. Och så finns det ju Alperna och det finns skogar. Men det går inte att jämföra. Nej. Jag avbröt dig, Nicke, förlåt. Ja, nej, men hon säger så här i Smålandsposten. Ja. De skriver så här: von der Leyen betonade att man i Sverige sitter på århundraden av erfarenheter från skogsbruket, att vår datainsamling kring skogsbruket är imponerande och att det är människorna som äger och brukar skogen som ska bidra till EU:s slutsatser. Oj, vad är det taget från Mattias Karlssons landsbygdspolitiska manifest? Eller? Precis, nej, de skriver vidare att nu verkar det också ha gått fram då till EU-kommissionen att svenska och finska skogar
skogar är något annat än de små ägor av lövskog som präglar många europeiska länder. Och det är ju det som är problemet. Hon kommer från Tyskland, där finns det lite dungar här och där. Och då säger hon att skog är inte förnybart, har hon sagt. Nej, okej. Alltså, det är så korkat så att klockan har stannat. Men nu har hon då, och det är ju bra att hon har kommit till Sverige och sett hur skogsbruket ser ut. Och i grunden är det ju här miljöpolitik också. Liksom, och har hon förstått då att om man avverkar skog så den skog som växer upp, den tar hem mer koldioxid än den skog som står still, så att säga. Så hon har fått en läxa där och lära sig lite grann om vad skogsbruk innebär. Ja, får jag bara säga en liten anekdot? Jag tror man, Denise som jobbade här innan, hon var och föreläste för Ungsvenskarna för en vecka sedan. Och då föreläste hon om EU och då berättade hon om Ursula von der Leyen hur hon tidigare har varit väldigt, eller haft väldigt strikt, alltså man ska bevara vargarna. Just det, väldigt så. Men sen så då blev hennes ponny dödad av en varg. Och då ändrade hon sig helt. Så då skulle ju skjutas massa vargar. Men det visar ju också på så här, alltså vad som styr EU-politiken. När det är så personliga. Ja, det var bara en liten... Ja, nej, men jag har talat om det där. Så det, men det, vad det handlar om, det handlar om jättemycket saker. Och det är intressant. Det är ju det här, alltså Sveriges förhållande till EU. Mm. Och skogsägare och människor som är naturbrukare på olika sätt. De är ju oroliga för att EU har det här... liksom de här miljömålen, klimatmålen och att man ska, och det här idén om artrikedomen också, mångfalden i skogen, vad heter det? Biologisk mångfald. Ja, biologisk mångfald, ja. Och att man då liksom ska in och reglera vårt naturbruk när vi har den här gamla traditionen. Vi har liksom skogar som har tillhört samma familjer i generationer och som har en någorlunda vettigt skogsbruk om man jämför med andra länder. Mm. Och vi har ju ganska reglerat också skogsbruket faktiskt. Man måste ju lämna kvar liksom stubbar och så vidare och tänka på det här med återväxten. Mm. Och vad många svenskar och de som bor ute på landsbygden tycker och känner här, att för Guds skull EU, lämna oss i fred. Gå inte in här och reglera och styr. Och då är det ju bra att EU-kommissionären kommer till Sverige. Och hon verkar ha tagit till sig det här. Ja, jag får hoppas det. Nej, det är hopplöst när EU som amatörer kommer och ska sätta gränser och mål för en verksamhet de inte begriper ett smack om. Ja. Nej, för det står ju också i den här artikeln att på senare år har EU hittat på många olika sätt som skogen ska användas. Både för att hjälpa miljön och klimatet. Och förslagen från Bryssel har inte alltid tagit hänsyn till att skogen redan används och att många människor i norra Europa är beroende av den för sitt levebröd. Ja, och då menar de att man hugger ner den helt enkelt. Och skogsbruk, och visst, det kan diskuteras. Jag är själv miljövän, exakt hur det ska gå till. Det är brutalt med kalhyggen och sådär. Men som jag sa alldeles nyss, det är reglerat i Sverige. Och det ska regleras med tanke på då återväxten och den biologiska mångfalden. Sen kanske det kan göras bättre, men då bestämmer vi det i Sverige. För vi känner vår skog och vårt skogsbruk bäst. Ja. Och vi kan göra det i samklang mellan de ekonomiska intressen som finns, de naturvärden som finns och de rent kulturella intressen som finns också. Med tanke då på det här att vi har, så att säga, vad heter det, ett kulturlandskap. Just det. Så att säga. Jo, nej, men det där klarar vi bäst. Och man ska ju också till de här miljöaktivisterna som inte heller vill hugga skog säga att innan skogsbruket kom igång hade vi mycket mindre skog än vad vi har idag. Det är en del av vår landsbygdskultur är att vi har planterat skog och gjort skogarna mer större och mer omfattande. För att, vi har väl aldrig haft så mycket skog som vi har nu, påstås det. Så kanske det är lite väl mycket skog nu. men jag menar, om man hade kommit ut, om vi hade varit 150 år sedan och vi hade åkt ut på landsbygden, då hade vi sett otroligt mycket små lyckor och tegar och allt vad det hette, de här orden som man hade för de här småbruken. Just det, som fanns ute. Sant. Att landskapet var lite mer öppet, sympatiskt och trevligt och betesmarker. Mm. Och där idag så står det ofta bara granskog. Och det är ju inte så roligt. Det är ju tyvärr så. Men det så har väl också med att man har ett annat...
lantbruk när det gäller nötkreatur och sånt. Ja, alltså det bor ju ingen där ute längre. Nej, precis. Så att det är ju det. Det måste ju bo människor där ute. Och sköta om kor som går ut i hagarna. Ja, liksom. I dagens läge är det inte så effektivt. Om vi vill ha det, då måste vi betala dem upprätthålla det. Ja, och det är möjligt att man ska ha det som någon sorts... Men det är ju ingen som går att bygga ekonomi på. Nej, inte just nu i alla fall. Men att svenskt lantbruk, alltså det här är områden som jag tyvärr inte kan så bra, men som man borde kunna bättre. Man brukar säga att om man åker ner till Frankrike till exempel, så är det så att ofta så är bönderna själva förädlar sina råvaror. Mm. De säljer osten och så vidare. Och att det där borde kanske svenska bönder bli bättre på. Om det är möjligt. Ni som kan det här, förklara i kommentarerna. Ja, just det, precis. Det kan vara att avstånden är så stora här. Ja, och att det är klimatet och att vi inte odlar rätt saker. Men vi måste ju ha en levande landsbygd i Sverige, och där ingår ju också skogsbruket. Precis. Så att det kan inte vi sitta, några EU-kommissionärer kan inte sitta och bestämma att si och så ska avläggas till något annat. Men är de förvånade över att det är liksom privatpersoner som äger skog i Sverige? Eller? Ja, det verkar de ju vara. Det framgick ju så i artikeln där. Men jag tänker att det borde väl driva på liksom, jag är inte ingen ekonom, men jag tänker så här, ja, marknaden liksom, att det är positivt. Ja, jag vet inte. Det är så vi säger att just eftersom det är privatägt så tar ägarna hand om sin skog på bästa sätt. För att de kan tjäna på det. Ja, eftersom det är så man får utkomst. Det är ju att man ser till att skogen mår bra. Annars växer ju inte skogen. Så att privatägt är ju det bästa sättet att förvalta. Mm. Men sen finns det ju ibland också en motsättning mellan det rent ekonomiska intresset. Om det finns en gammal betesmark som håller på att växa igen med vackra lövträd, och det kan man ju då tycka har ett kulturvärde, kulturhistoriskt värde, och det har också ett biologiskt värde, för det kan fjärilar och insekter och allt. Om du då kommer in en ägare, jag vill plantera granskog här, då finns det ju en motsättning mellan det rent ekonomiska och det mer miljö- och kulturmässiga. Ja, det är ju inte alltid enkelt. Nej, men precis, men då måste ju politiken gå in och ge anslag för att hålla det. Ja, och det gör man ju också. Ja, precis. Och sen så kommer jag ihåg efter de här skogsbränderna som var. Just det. Så konstaterar man ju det att Sverige hade lite mera ensidiga skogar än vad till exempel Finland har. Mm. Och det gjorde att skogsbränderna lättare kunde sprida sig. Mm. Men det får ju då ägarna ta in i bilden att som en riskfaktor så kanske man ska ha mera upplandad skog så att säga, så att inte, om det börjar brinna, inte sprider sig så lätt. Så. Jag tror att efter någon av de stora stormarna, vad heter de, Gudrun? Ja, just det. Som just nere i Småland så var det som mest brutalt, att man efter det faktiskt planterade mer lövskog istället för bara granskog, och det är ju positivt. Precis, och det tar ju ägarna till sig om man vet att det här är en risk för de egna ägorna. Då ser man ju till att ta in den faktorn i beräkningen. Ja. Så att det bästa och mest flexibla sättet att hantera allt det här är ju småbruks, privatägd. Men jag fick en idé här. Ska vi inte bjuda Ursula von der Leyen på en resa till ett utanförskapsområde i Sverige någon fredagkväll? Ja, just det. Så att hon får se vad det är för någonting med migration. Ja, just det. Precis. Vad det gör med ett land som har haft mycket migration och sådär. Mm. Kanske Ylva Johansson skulle behöva göra en studiebesök också. Ja, just det. Inte bara sitta där nere. Nej, nu ska hon väl avgå. Ja. Nej, men det är bra att hon kommer till Sverige och ser hur det ser ut. Precis. Det är ju ett udda land. Sverige, Finland, Norge. Det är inte Tyskland, Frankrike. Nej. Det är någonting annat. Ja, precis. Och vi har varit alldeles för tysta där nere. Ja, och för att sådana här fakta borde hon ju ha kunnat få sig till godo på annat sätt än att behöva åka hit. Ja. Kan man tycka att de faktorna kommer in i beslutsunderlagen, men det har de inte gjort. Va? Mm. Och det är ju flera områden där liksom, den annorlunda miljön och kulturen här uppe inte kommer med i beslutsunderlagen. Ja, fattandet där nere. Och jag tror att påven en gång var i Sverige, den nuvarande påven Franciscus, och han är ju då så flyktingvänlig. Mm. Men att han fick sig på något sätt, så var det någon som uppfattade att han, nu minns jag inte, jag måste kolla upp det här, att han fick sig en tankeställare när han såg Malmö eller någonting, att det var så mycket muslimer i ett kristet land. Men jag ska kolla upp det. Ja, men fler studiebesök i Sverige tycker jag, det är bra. Ja, absolut. Så de får se hur... det ser ut. Ja. Okej, då går vi vidare till dagens sista nyhet. Ja. Det sker ju blocköverskridande samtal om energipolitiken. Och det står klart att om näringslivet ska våga satsa på kärnkraften
så måste de veta att det finns en uppgörelse som kan hålla över tid så att de vågar satsa liksom. Och då behöver sossarna vara med på detta. Ja. Och vad tänker ni om det här? Ja, nej, men det är så mycket som kommer in i det här. Det med Socialdemokraterna, de stod ju nyligen för en linje där kärnkraften skulle vara en parentes i den svenska energihistorien. Och sen så fick vi Tidöpartiernas, liksom, Sverigedemokraterna började driva på, vi måste ha kärnkraft. De fick med sig Tidöpartierna. Och nu har vi för första gången, tror jag, någonsin, Dick, du får rätta mig om jag har fel, en majoritet i riksdagen, ett helt block där alla partier är kärnkraftspositiva. Ja. För det har vi inte haft förr. Nej. Precis, det. För bland de borgerliga hade vi Centern, och på vänstern så var det Miljöpartiet. Ja. Och nu är då frågan om Socialdemokraterna som nu plötsligt börjar liksom tveka lite kring vad de egentligen nyss tyckte inom olika områden. Mm. Nu börjar de också bli mer positiva till kärnkraft. Mm. Och ja, nu är det då så att vi kärnkraft, det så tar det lång tid att bygga. Men för att det ska vara lönsamt att bygga så måste man ju också veta att man sen ska kunna driva det i 30, 40, 50 år. Mm. Och då kan vi ju inte få en ny regering om 10 år kanske bara med socialdemokrater och miljöpartister som säger nej, nu ska vi ta ner kärnkraften. Ja, då är det ingen som vill bygga kärnkraft. Nej, det är ju så. Men de velar ju fortfarande, så sent som i december röstar de nej till att kärnkraft skulle få byggas på andra platser än där det redan finns. Just det. Så de röstar fortfarande nej till kärnkraft i riksdagen, men sossarna börjar allt mer inta båda ståndpunkter samtidigt. Ja. I allt fler områden gör de det. De säger att vi är för stram flyktingpolitik, som ju retar vissa partiledare ganska hårt. Och sen går de ut i föreningslivet och fortsätter att vara migrantförespråkare. Ja, just. Och så här har vi då att säga att vi öppnar för kärnkraft men röstar nej för att verkligen underlätta för kärnkraft i riksdagen. Så sossarna intar alltså en schizofren hållning nu, för de vet inte vad de vill, så då kan de tycka både och om allting. Va? Mm. Det måste väljarna hålla koll på inför nästa val. Liksom att, ja, exakt. För inom både migrationen och kärnkraften så har ju sossarna då det problemet att de ska ju samarbeta med partier som inte alls vill ändra ståndpunkt. Nej, precis. Alltså jag har skrivit i Samtiden om det här med energipolitiken, och jag tycker man måste hålla, som de brukar säga, flera bollar i luften. Okay. Nej, men det ena är, jag tycker det är väldigt viktigt att regeringen visar ledarskap genom att seriöst bjuda in till förhandlingar alla 8 partierna. Så som Magdalena Andersson säger att hon vill ha. Och inte de här snuttifierade samtalen som de bråkar om i riksdagen här i veckan. Utan liksom formellt på gammalt sossemaner. Nu ska vi lösa framtiden här genom att göra överläggningar. Jag förstår. Alltså, man hade ju samtal igår. Ja, just det. Men det är det här fjuttiga då som sossarna inte gillar. Okay, att man bjuder in politiker på lägre nivå. Jaha. Utan hon vill ju ha partiledaröverläggningar och baluns. Liksom. Det ska vara stort och så här, nu ska vi lösa allting, vill Magdalena Andersson ha. Mm. Ge henne det då. Och bjud in alla och så säger man nu måste vi lösa energipolitiken. Vi håller på att avveckla all elproduktion, men vi ska mer än fördubbla konsumtionen. Hur ska detta gå till? Alltså, ta upp det. Lägg det på bordet. Jag tycker där måste regeringen släppa prestigen och säga att vi gör det. Jag tror att regeringen är tveksam att göra det därför att de här småpartierna kommer att utnyttja ett sånt tillfälle och säga hur dum regeringen är. Ja. Och få massa media på det. Mm. Men det får man ta, för man måste visa ledarskap. Regeringen måste visa att det är de som styr riket. Ja. De tar ledningen och ansvaret. Och de ger oppositionen en chans. Just det, exakt. Det måste komma in. Sverige måste återfå politiskt ledarskap. Mm. Vi har saknat det i 30 år. Vi måste få tillbaka det. Politiker som sätter sig ovanför personlig prestige, partiprestige och vad det nu är för någonting. Och ser till vad är det landet behöver. Ja. Och eftersom näringslivet, precis som du säger, vill ha breda uppgörelser, så försök att skaffa det då. Mm. Det är den ena punkten. Sen den andra punkten är, även om man skulle få sossarna att skriva under, om småpartierna försvinner ut och Tidöpartierna och Socialdemokraterna kommer överens om en överenskommelse, så är det verkligheten tyvärr så att Socialdemokraterna är så maktkåta att om de skulle kunna bilda regering efter valet genom att slakta den här energiuppgörelsen de har gått med på, gör de det på en sekund. Ja. Så åker den under bussen. Så det är
en sån bred överenskommelse har inget värde ändå. Men då har regeringen visat att man vill göra det. Ja. Att man vill det. Och sen så får man då Men den insikten finns hos näringslivet? Nej, det gör det inte. Nej, för då, ska jag säga, då blir det ju ingen kärnkraft. Nej, precis. Nej, men de är fortfarande naiva och tror att om Socialdemokraterna går med på en uppgörelse så kommer de att hålla den. Ja. De är fortfarande naiva och tror att Socialdemokraterna är det de var på 50-60-talet. Ja. Och det är de inte. Då borde inte vi säga det här. Jo, men näringslivet måste lära sig hur politik ser ut idag. Att den är mycket mer egocentrisk. Oh. Och det är inte så att politiker idag tar ansvar för landet. Nej, de gör inte. De tar ansvar för sig själva och sina egna positioner. Mm. Där har ju då Tidöpartierna en chans att visa att de är något annat, att de är något mer, att de är tyngre, att de är de politiska ledare landet behöver. Ja. Och låta sossarna vara sprättar som springer runt och fjantar sig. För jag antar att det ingår i det du säger då, att om man nu bjuder in partiledare och inklusive Daniel Heldén från Miljöpartiet. Ja, exakt. Sen att man vet att han kommer gå ut efter lunch och säga att det här kommer aldrig att funka. Mm. Det får man ta. Ja, liksom. Man får ta det för att man visar att man vill göra någonting och att man hoppas att de andra... Men man har ingen makt över vad de gör. Nej, de representerar ju sina åsikter. Och då får man sen använda... alltså vara smart. Och då säger ju till exempel Vattenfall, eftersom en del journalister är ju anti-kärnkraft också, så de har ju gått ut i ett antal artiklar de senaste veckorna och sagt hur dyrt det blir att bygga kärnkraft. Ja, det är så jättedyrt att bygga kärnkraft. Men då säger Vattenfall i en kommentar att sänkta finansieringskostnader är då en viktig sak som annars utgör upp till 75% av produktionskostnaden. Alltså 75% av att bygga ett kärnkraftverk är finansieringen. Därför att den ska ju finansieras, man får ju tillbaks intäkten först under en 30-40 års period. Ja, ja, ja. Så finansieringskostnaden är väldigt stor del av kostnaden för ett kärnkraftverk. Mm. Och i och med att det är så, då får ju, och det har man ju diskuterat om också, då får man ju gå in med att ge statliga garantier så att finansieringen ligger på en låg nivå. Ja. Då blir det billigare att bygga och då låser man också fast så att en socialdemokratisk regering med Miljöpartiet kan inte häva det. Utan att det blir väldiga skadeståndskrav. Okej, okay. Så du har en lösning alltså? Jag menar att det är så man får gå fram. Men jag förstod inte lösningen. Det är ingen avancerat, utan det är ju just statliga garantier. Okej, okay, ja. Att om det är så... Skriva lag om det då? Alltså, ja, man gör ju avtal om kontrakt, om finansiering. För då betyder det att om Socialdemokraterna och Miljöpartiet kommer tillbaka och de skulle göra som de gjorde tidigare, höja massa straff. Skatter på bara kärnkraft så att den blir olönsam och man lägger ner som man gjorde. Jag har lagt ner 6 kärnkraftsreaktorer för att sossarna har höjt specialskatter. Reaktorskatt och jag kommer inte ihåg vad det heter. Man har gjort massa skatter som gjort att då blir det inte lönsamt. Ja, om sossarna skulle göra det, då får de ändå betala. För det. Och i och för sig är det ju svenska folket som får betala, men det blir en väldigt olönsam affär. Ja, det blir politiskt svårt också. Politiskt svårt att genomföra. Alltså, men... Det är så man får tänka på flera spår samtidigt. Ja. Men om jag förstår dig rätt så menar du att Tidöpartierna nu, regeringen, ska vara tydliga liksom med vad de vill och så bjuda in de andra och se ifall det funkar. Liksom. Men jag har skrivit ner en anteckning här från när jag diskuterade lite med dig innan. Ja. Att sossarna menar att Tidöpartierna är förbestämda. Ja just det, men det är de här som Dick var inne på där. Hur ska man förhandla? Vem ska man bjuda in? Och hur ska det gå till? För att vänstern här, Centern har ju en röst här, för de har ju ofta haft en hög profil inom energipolitiken. De har ju kärnkraftsmotståndare. De säger naturligtvis att de vill ha blocköverskridande samtal. Mm. För det låter ju bra att de får vara med och så vidare. Men då passar de också på att säga, men Tidöpartierna, de kommer ju inte hit för att lyssna. Utan de kommer bara hit för att säga hur det ska vara. Mm. Nämligen mer kärnkraft och inte så mycket vindkraft. Mm. Det är så man liksom använder det här politiskt ändå. Mm. För att det är en sak att man samtalar med varandra och att man kommer överens. Men vad ska man komma överens om? Mm. Och vi har faktiskt ett inslag här som vi kan titta på. För jag intervjuade ju Jessica Stegrud som jag tror är inblandad i de här samtalen också. Häromdagen i måndags tror jag, eller tisdags kanske var, här på Riks. Och då så frågade jag just henne om det här med om hon trodde för första
om hon tror att det kommer komma en överenskommelse under den här mandatperioden, blocköverskridande om kärnkraften som då behövs. Och sen för det andra då, så kommer in på det här problemet med vad ska överenskommelsen innehålla då? Och vi ska se om vi kan få se det här. Kommer någon överenskommelse? Eventuellt med Socialdemokraterna, eventuellt fler partier? Ja, jag skulle faktiskt gissa på det. Jag tror att det gör det. Ja, någonstans, det paradoxala, inom socialdemokratin finns det många kärnkraftsvurmare som förstår det här och som inser att det var en del att bygga det framgångsrika, moderna Sverige och att kärnkraften utgör en väldigt viktig del. Mm. Jag tror fortfarande att alltså, det är ett splittrat parti på det sättet. Ja. Och sen, ja. Ja. Ja, men jag tänker också på det att för de flesta partier brukar ju säga att jo, men det är jättebra med blocköverskridande överenskommelser. Jag tror jag hörde Muharrem Demirok, centerledaren, säga det. Men det är väl inte, man kan väl inte komma överens om vad som helst? Så att säga, till nej, vilket pris? Nej. Alltså, någonstans, vi måste, det kommer vara en uppgift jag verkligen tar på mig. Mm. Vi kommer inte släppa en sund politik bara för att få Centern och Socialdemokraterna i båten. Ja, mycket det håller reda på. Till att börja med, sossarnas, vad du sa, ambivalens splittringar. De vet inte vad de vill. Och det är så. Nej, men alltså, naturligtvis så kan man ha med lite vindkraft om man lokalt vill ha det. Mm. Alltså, vindkraft ska man väl inte säga rakt av nej till. Nej, men det kan bara vara på marginalen eftersom hur många vindkraftverk man än bygger, när det är vindstilla ger de inte en enda kilowatt. Va? Vad ska man då, hur ska man då ladda elbilen? Alltså, så att vindkraft är en komplement. Men jag tror att det vad sossarna kör nu, och även Centern framförallt naturligtvis, det är just det där, okej, kärnkraft då, lite motvilligt sådär, man säger inte det, men vi behöver ju elproduktion här och nu. Mm. Och då är det vindkraft. Och då säger ju högern, och framförallt då Jessica Stegrud till exempel, att, och det som du säger nu, ja men det funkar ju inte. Nej. Så det spelar ju ingen roll. Nej. Det är helt orealistiskt. Och det är ju flera vindkraftsparker som nu är på konkursens rand. Ja. Därför att ju mer vindkraft man bygger när det väl blåser och de vill sälja elen, då blir den ju billig eftersom det finns så mycket el. Ja. Så att vindkraften är, ja, du intervjuade honom också, professorn Sandström. Jan Blomgren. Just det, Blomgren. Alltså, de är kannibalistiska. Kärnkraft eller vindkraften är kannibalistisk. Just det. Den äter upp varandras inkomster när det blåser. Mm. Så att den är ett komplement. Den kan aldrig vara en kärna i ett elsystem. Ja, just. Och allt det här måste de ju liksom göra upp i de här partiöverläggningarna. Och då kommer naturligtvis vissa partier att backa ut. Men alltså jag ser två problem här. Dels då det ena, det är vindkraften. Mm. Låt oss säga då att vi har att tillräckligt många är för att bygga kärnkraft. Vi återkommer till det. Mm. Okej, men då vill vi också ha vindkraft, säger vissa partier. Mm. Kommer Tidöpartierna gå med på det för att få en överenskommelse? Oklart. Hur mycket vindkraft går de med på att bygga när så många politiker inom Tidöpartierna tänker så som Jessica Stegrud och så som Dick nu tänker? Det är ju meningslöst. Mm. Det är en fråga. Och sen det andra, det som vi faktiskt inte nämnde i den här intervjun, men det som Dick som tänker lite listigt här kommer in på, kommer sossarna i alla fall att hålla en överenskommelse? Exakt, det måste man också ha i beräkningarna och också få då näringslivet att förstå. Ja. Att för jag menar, vi som har varit med ett tag, det är inte så att man bestämde kärnkraftspolitiken 1980 när vi hade kärnkraftsomröstning. Nej. Och sen har det legat fast fram till nu, utan det har ju kommit en rad olika överenskommelser och nya sätt att tänka. Precis, hela tiden så blir det så att man modifierar och gör nya överenskommelser. Varför skulle det inte bli så igen? Nej, precis. Och tyvärr så är det ju så att med tiden efter 1980 där så har ju den politiska hållbarheten i löften halverats. Vi fick Tjernobyl som påverkade. Sen kom Fukushima eller vad heter det, i Japan. Och då kommer en opinion som är svår att stå emot. Liksom. Ja, det är den egentligen inte. Men politiker, politiker, det är ju som det är. Angela Merkel, en anledning till att vi har höga elpriser är att Tyskland avvecklar
sin kärnkraft. Mm. Och Angela Merkel då, som var förbundskansler under lång tid, hon fick ju fråga det, varför avvecklar du all kärnkraft? Mm. Och så, ja, men det var ju ingen som försvarade kärnkraften. Nej. Alla pratade om avveckling efter Fukushima. Just det. Och då gjorde vi det. Ja. Alltså, det var tidsandan. Ja, tidsandan. Ja. Man skiter i framtiden utan man tittar bara till nästa val. Ja. Jag har en lösning. Ja, härligt. När det är såna här politiska problem, eller alltså när de verkligen inte kan, när det är så jämnt mellan opinion och regering liksom, eller opposition och regering, kan man inte ha en folkomröstning då? Och det är liksom som folket vill, det går man på. Dick och jag har varit med. Just det, vi hade en folkomröstning 1980. För att då kunde Socialdemokraterna inte ta ställning för eller emot. Och då ville folket. Och det var efter en nästan olycka, ja, som hette Three Mile Island i USA. Harrisburg. Så. Men jag gissar då att folket ville. Nej, då fixar ju Palme till det så att det blir tre. Det blir inte ja och nej, utan det blir linje ett, linje två, linje tre. Och den linjen som vann, den hade en slogan som hette avveckling med förnuft. Förnuft, ja. Så man skulle avveckla om 25 år. Ja, så först skulle man bygga ut kärnkraften och sen skulle man avveckla den. Så det är så att politiker kan stöka till det. Och jag vet inte varför just Sverige har stökat till det så in i helsike i energifrågan just. Men det har varit väldigt stökigt. Mm. Men kan man inte ha en till? Bara? Jag tycker vi borde ha fler folkomröstningar. Ja, alltså, jag är med på idé, alltså direkt demokrati är inte jag emot. Men just med den historien vi har kring energi, så borde det är därför jag skulle vilja se ett politiskt ledarskap som litar du inte på folket det här. Nej, men det uppstår en massa konstiga effekter. Liksom. Politikerna och partierna måste ta ställning då. Och sen, det är så tillstökat så att det här skulle behövas liksom att man verkligen expertis. Jag satte sig över det här och fick. Ja. Och det är liksom inte bara så att det handlar om rationalitet och bestämmer en gång för alla. För det finns kärnkraftsmotståndare. Mm. Och Socialdemokraterna kan inte bilda regering utan stöd från partier som inte vill ha kärnkraft. Mm. Och då kan man ju tänka sig då att de lyfter ut det ur... Att de säger så här, vi har gjort upp om kärnkraften, säger Socialdemokraterna till Miljöpartiet. Det är ingen mening att ni kommer till oss med det. Men de gör det i alla fall. Ja, visst. Och sen kan de på olika sätt börja försvåra för kärnkraften. Mm. Då får vi sådana här effektskatter igen. Det blir svårare att bygga ny kärnkraft. Man fördröjer det och så vidare. Och så är vi inne i det här eviga hjulet igen. Ja, nej, det måste bli... Man måste ha längre perspektiv och så diskutera. Jag upptäcker också det nu att det är liksom allt mer så att man diskuterar ena sidan av en problematik bara. För sig och sen den andra sidan bara för sig. Till exempel klimatet och allt det här då säger man det där och nu varför kärnkraften ska avvecklas är ju lite märkligt ur det. Men klimatmålen och temperaturmålen. Ja, precis. Så att på ena i den gröna politiken då avvecklar man elproduktion. Just det. Och så sen säger man vi ska elbilar och elstålverk och därmed fördubbla elkonsumtionen. Ja. Och det har man en särskild diskussion om. Men de här två måste ju hänga ihop. Ja. Man måste ju tala om hur ska det produceras om man ska kunna öka konsumtionen. Och det här jag tycker är så... det är ledarlöst. Det är naivt och det är under all kritik hur energipolitiken har bedrivits. Som ju borde vara ganska enkel. Kilowatt är kilowatt. Liksom. Ja. Det handlar om att fixa så att lamporna lyser. Mm. Men politiken har väldigt svårt att göra något rationellt kring det. Ja, vi får se hur det går där med överenskommelser och blocken. Ja, högst oklart faktiskt. Ja, verkligen. Mm. Ja, men det var väl vad vi hade att diskutera idag. Tack för våra diskussioner och tack för att ni har hängt med denna torsdag morgon. Ni får inte missa inslag under dagen så syns vi på morgongänget imorgon klockan 9 igen. Hej då!